så här konstpaus där som någon annan brukar göra. Kära vänner. Ja, fantastiskt. Fantastiskt. Det är dags för en ny vecka. Den veckan. Är det någon som tvivlar? Nej, inte ens trollen, va? Nej. Mycket, mycket saker som händer. Många sakerna förefaller ha en bakomliggande strategisk planering ändå, alltså. Det verkar planerat, alltså. Det ska leda vidare på något vis, alltså. Man tar i delar, kanske. Ja, vi håller ju fortfarande på med kriget mot terrorismen efter, ja, 22 år då. Typ. Give or take. Ja, det är konstigt, alltså. Kriget mot terrorismen, ja. Bush. Skull and Bones. Vi skriver den 20 mars 2022. Ny vecka börjar med ett måndags. Ja, men lite så kanske. Det verkar vara speciellt, ja. Finns en del att prata om, tror jag. Sådär. Faktiskt. Vi ska ha det största av tack nu. Och nu gäller det. Kan bli spännande den här veckan. Ja. Man har flaggat lite för skojigheter och sådär. Så. Skojsigt. Ja, jag vet inte. Ja. Hur kan det bli? Största tack i alla fall för gåvor på Swish och på Patreon och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni hänger på telegramtjänsten och för att ni engagerar i det här med underpodden och vad som sker där i diskussionerna. Det får man väl ändå ge Martin och Cornelia en liten applåd för. Tänk vad de får igång känslor ändå, alltså. Väcker känslor och engagemang, alltså. Sen kan det ju vara lite skiftande riktning sådär, men det är lite magnetiskt det där, alltså. Det är jättebra. Jättebra är det. Fantastiskt, ja. Skull and Bones. Hade inte de någon födelsedag eller sådär, va? Vi har nu i veckan, tror jag. Det var lite konstigt, lite kryptiskt där. Var då han, Donald Trump? Eller var det imorgon där han skulle bli frihetsberövad? Eller var stod det så exakt egentligen? Det stod inte exakt. Han stod inte namn så, va? Riktigt. Nej, han var, det stod att han var republikansk för detta president, ja. Kanske inte. Ja, det exkluderar ju Barack Obama i alla fall, kan vi säga. Och kanske inte Joe Biden heller riktigt sådär. Så. Vem kan det bli kvar då? Det här är ju konstigt. Alltså, sjörövarflaggor på kåken har de också en del. Ja, just det. Kaparbrev hade en Lasse i gatan, tror jag. En gammal sjöbjörn hette från Göteborg, va? Göteborg. I början där på 1600-talet, ja. Just det. Gustav II Adolf hade med det här att göra också, tror jag. Stormaktstiden hade nog också med det här att göra. I den delen. Ja, tänker du kan bli. Centralbanker blev det sen. Kan det ha någonting med tiden att göra nu också? Det ska nog backas en del. Alltså. Man får ta det i steg bakåt. Man kan inte ta ända bak. Då blir det för mycket lucka på mitten, liksom. Det går inte. Nej. Det där är konstigt, alltså. I kvällsöppet 1977 så sitter Olof Palme och Shirley MacLaine som kände varandra lite mer än kanske de ger sken av i intervjun då, så där. Sägs det naturligtvis, men jag vet ju inte. Hon hade väl lite andra, någon annan snubbe också tidigare, tror jag.
Så där, men det kan vara fel. Ja, ja just det. Och hur var det där då egentligen? Han blev mördad, tror jag. Så där. Ja. Var det någon som jobbade på CIA då? Ja. Han hette också, han var republikan också va? Mm. Han var också president, tror jag. Men, ja, det är jag inte säker på det heller. Men, ja, hur kan det bli liksom? Olof Palme, han sitter och berättar att ja, rättssystemet fungerar. Ja, han måste ju veta det, för han vet ju en del om snus va? Mm, och politiker, höll jag på att säga, men polispromemorier i alla fall. Mm, och lite underrättelsetjänstverksamhet hade han ju kännedom om också, den gode Palme. Ja. Mm. Boforsaffär visste han nog fan vad det var också. Ja. Han visste nog till och med att han hade en släkting där som startade kommunismen i Kina. Nej, det var inte Kina, nej. Fast det vet man ju inte om det var så också, men i alla fall, det var mer Indien då kanske. Mm. Så där alltså. Udda prylar alltså. Hur det verkar gå ihop så här. Ja. Oh. 9/11, ja. Kriget mot terrorismen. Mm. Bandar bin Sultan. Mm. Mohammed bin Salman. Mm. Mm. Ja. Vi får väl se helt enkelt. Mm. Det skulle ju kunna vara en snygg uppveckling så där. Skulle ju komma och skapa en hel del ifrågasättande i människor. För trots allt alltså. Trots allt. Så är det här ett folkbildningsprojekt som är globalt. Det bygger på en amerikansk stingoperation. Ja. Där man ska exponera den djupa staten eller den verkställande handen eller vita handen kanske till och med för att vara lite orkisk. Mm. Och det här kommer nog ge återverkningar sen tror jag. Ja. Ja, den här, var den äldre figuren bara som flög hem till den där kåken med sjörövarflaggan vill jag minnas. Var inte det någon sån här något kidnappningsdrama som dök upp där också precis samtidigt där? Var det inte så? Jo. Så var det några konstiga tunnlar i Mariaberget där på något vis. Eller var jag fel? Jo, nej, det tror jag det var. Alltså, jag tror till och med stått i tidningen, Svenska Dagbladet faktiskt. Också. Och det verkar som att de här mitt i alltså har tagit bort de här artiklarna, eller den artikeln som var här förleden om därför vajar flaggan hos Wallenberg. Det är ju konstigt att det sker nu när det här liksom är i upptakten sådär alltså. Mm. McLean, ja. Ja, det vet man ju inte. Vad hon vet. Nej. Man vet inte vad George Bush den yngre vet. Nej. Mm. Undrar om data sparas. Hållhaks business bygger väl ändå på data eller information. Eller så. Dokumenterad information. Mm. Det kan ju aldrig varit så att de avlyssnar sina egna hela tiden. Just extra bra också. Ja, så har de gjort det förut? Jaha, 150 allierade länder. Ja, visst, ja, det var så var det ju också. Mm. Boris Hagelin. Hagelin, Argentina, köttproduktion. Mm. Hur, vad hette hon? Dagmar, va? Ah, just det. Och så var det någon konstig armémänniska där. I underrättelsetjänstsvängen också. Falklandskriget, jag vet. Jag vet inte hur det där hänger ihop. Kommer det visa sig hänga ihop? Man vet ju aldrig. Det gör man aldrig faktiskt. Nej. Vi flaggade lite för det med Shirley MacLaine för ja, några månader sedan. Mm. Konstigt det där. Palme måste ju veta massor med saker helt enkelt. Mm.
Han måste veta till och med sagan om Tulehuset och tunnlarna och register, ja, just det. GDPR idag, nu är det data. Vi har ju sån lag nu, det är bra. För att skydda medborgarna mot, alltså myndigheterna, och myndigheterna, ja. De rackarna, ja. Just det. För de håller sig inte med svarta listor, va? Jo, det var ju det där i Sundsvalls tidning nu igen, ja. Just, under många svarta listor det finns, alltså. Säpo har ju lite olika klassningar. Kan man vara rödklassad, kan man vara. Och så kan man vara en riktig stygging, sådär. Då kan man bli brunklassad. Särskilt om man ska gå och titta på sverigedemokratiska uppträden. Det är ju konstigt. Håller de sig med sådana register också, alltså? Tydligen. Tydligen. Ja, vad ska man säga egentligen? Spännande är väl förnamnet bara, va? Ja. Det rör på sig. Bankerna. Historierna bakom bankerna är intressant. Kan det spegla liksom någon form av omvärldsutveckling på något vis? Ja, det skulle kunna vara så. UBS, ja. UBS Warburg. Warburg, ja. Statens offentliga utredningar 1999:20. Ja. Man kan säga att det är lite närmare kärnan, ursprunget i det här. Det får man nog fan tillstå, alltså. Redan då, alltså. Vi snackar 1938 där, alltså. Ja. Det var ju konstigt. Jag satt inte någon i, dels var det väl den här som satt i riksdagen. Och så var det väl någon Nobelbiblioteket också, var det inte så? Göteborg, ja. Men så kanske. Och så var det ju lite annat Warburgs också med Fed. Och, men de, det gick aldrig vidare liksom till Skandinavien. Det var en isolerad ö här. Visserligen skötte de här två gökarna då. Sjörövartyperna. De skötte visserligen utrikespolitiken, men det var nog vattentäta skott på något vis där. Eller? Ja, man vet ju inte riktigt hur det där är egentligen så. Det kan man ju inte säga. Nej. Ja, Polen kommer gå in i en konflikt i Ukraina om Kiev misslyckas med att försvara sin suveränitet. Så den polska ambassadören i Frankrike, Jan-Emerick Rosiczewski, i en intervju med tv-kanalen LCI. Ja... Vad säger övriga NATO-länder om det då? Är inte det konstigt? Den där NATO som betraktelse, är det liksom en offensiv i meningen, alltså? Eller hur ska de utöka mandatet här nu? Eller hur är det tänkt egentligen? Ja, det vet man ju inte riktigt. Nej. Faktiskt. Ja... Och Kim.com, han tycker att Zelensky verkar vara en riktig lögnhals, och jag vet inte, är han bättre eller sämre Joe Biden? För motståndet, alltså. Joe Biden är ju vass, alltså. Det får man ge honom. Zelensky är inte så pjåkig heller. Han är inte så allvarsam, kanske. Ja, vi får väl se, alltså. Kineserna i Ryssland, västvärlden är så där nöjd, alltså. Det börjar slippa ut en massa information därifrån. Azovhavet och större delen av Donbass kommer att förbli under Ryska federationens kontroll, och Ukraina kommer att förlora. Journalister från den kinesiska upplagan av Asia Times förutspådde utgången av den ukrainska konflikten. Ja, det är konstigt, alltså. Och den här lösningen av konflikten kommer att påtvingas Ukraina, eftersom Kiev håller på att få slut på
kanonmat ska vi väl elakt säga, men ja, det är ju så. Och vapenammunition. Artillerigranater. Ja. Det där är ju liksom lite tjurigt då, kan man säga. Och USA, ja, de kommer förlora allt det här. Vita handen kommer att torska alltså. Har redan torskat. Det har de gjort. Men nu gäller det att exponera det här. Och då ska man helst inte lägga för mycket tid på frågor som, ja, skulle passa kanske en underrättelsetjänst att ha som förledning. Så. Någon teori av något slag om, ja, något förhållande eller, ja, jag vet inte. Stigmatiseringsbrepp kanske. Konspirationsteoretiker. Ja. Jag vet inte. Konstigt det där alltså. Ja. Det där är ju som det är helt enkelt. Då svenska folksjälen står inför den största omvälvningen under hela sin historia. Det är så alltså. Den här självbilden alltså. Det har gått så långt så att Expressen tar upp att Alexander Skarsgård, han uttrycker starka ord om svenskar. En jävla fasad, säger han. Det kan man ju säga, utan överdriva. Ja, annars behöver man väl inte knyta handen i byxfickan ändå. Jag tror inte det. Nej. Så det kan vi alla vara eniga om att så är det nog. Ja. Och som sagt, Alexander Skarsgård, ja. Ja. En skådis, en skådis, en skådis. Ja. Som sagt, det är viktigt med regin alltså. Dick Harrison tar upp en konstig historia idag i Svenska Dagbladet när svenska krigare tog in i Moskva. Och det här var i början på 1600-talet, 1610 där ungefär. Märkligt där. Vad mycket som hände där. Slag, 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 slag. Liksom. Men Gustav II Adolf, känner du till någon människa som senare skulle komma att ha med den svenska riksbanken att göra? Nej. Det var ingen sån koppling här. Nej. Och det här är lite anmärkningsvärd historieskrivning, för det handlar ingenting om det gamla vanliga liksom. Det gör inte det. Som sagt, Vasaskeppet och Göteborg och Gustav II Adolf. Jag tror inte vi har hela bilden riktigt klar för oss än. Vi måste nog få delarna, och det är väl bra att vi får det av en sån präktig typ som Tricky Dick Harrison. Han kanske kan läsa på lite om det där, någonting uppe i någon turkiskt gammalt ruiner och sånt där alltså. Ja, jag vet inte, det är klart att han kanske läste in sig på det nu. Det var inte så förr i alla fall. Det var inte, men det var ju länge sedan i och för sig. Det måste ju varit runt, ja, ska vi säga 13, 14, 15 kanske. Ja, det är ju konstigt alltså, faktiskt. Men det är mycket som är konstigt i Svenska Dagbladet. När man får se ett rycksitt där och pratar liksom om superövningen som är ovanligt stor utdelning. Då har man känslan av att man är lite mera under uppsikt än vad man har lust med faktiskt. Det kommer inte som någon stor överraskning, det kan jag väl inte påstå riktigt, men ja, man ska inte drilla sina barn med ryggsitt, förstår du väl? Det förstår jag inte. Det förstår jag faktiskt inte.
Ja, men ja, och övningen som beskrivs i artikeln då, det handlar om knäböjningar sådär, och jag har gjort några knäböjningar faktiskt även. Ja, därefter han kanske man skulle ha gjort några färre, man vet ju inte. Som sagt, prima övning och knäböj för överheten. Är makthavarnas önskemål, kan man ju tolka det här som. Ja, kan man göra. Ja. Men, och kan man liksom se det som hur mycket orkar man resa sig med? Ja, det vet man ju inte om man inte har gjort några knäböjningar. Ja. Så är det ju också. Det kan man ju tänka på faktiskt, lite grann kanske. Ja. Och det här av underrättelsetjänstavtalen där, jag vet inte vad jag har lagt den här boken nu, men och kusa där. 54. Kryptograf blommade. Ubåtarna kommer in i det här också såklart alltså. Reaktorkraften, atomkraften kommer också in i det här. Det verkar liksom på något vis som att det konvergerar mot kärnan. Det blir som ett svart hål det här. Som Sverige skulle bli enligt Kina när det gällde pandemin. Just det. Så var det också. Konstigt. Faktiskt, ja. Svensken som ska leda jakten på Putins pengar i Dagens Nyheter idag. Det är ju konstigt alltså. Ja. Jättemycket pengar. Frysa ska de göra. Just nu är det bara Europa som fryser i för sig då, men det blir sommar snart. Gör kanske ingenting. Oljepriset går ner. Drivmedelspriserna, de går upp. 17 spänn liten för diesel. Aj. Ja. Bankerna, ja. Var det inte fler banker förresten som var lite illa däran? Har jag för mig. Det var väl inte liksom den där röran bara. Det fanns två till också utöver det här övriga i USA och med Credit Suisse där. Ja, kan vi har tjatat om det där faktiskt, om inte liksom, ja, det finns på bloggen i alla fall kontinuerligt från 2014 vill jag väl påstå, kanske till och med 2013, och jag ska inte svära på att det inte är 12 heller, men ja, det är lite svårt att komma ihåg så där något decennium efter vad man har skrivit varje artikel, det kommer bli. Ja. På den tiden var det inte så att man bara kunde dela artikeltexter så där och skriva en liten ingress. Nu fick man skriva ordentligt alltså. Det var liksom inte värt att dela på det sättet om man säger. Jag hade lärt mig så mycket om opinionsbildningsklimatet i alla fall. Myllan som man brukar säga. Det hade jag ju gjort då. Deutsche Bank, ja. Just det, så den här, kommer jag ihåg den bilden jag alltid körde med tre stycken bomber, en liten bomb, en lite större bomb, så en jättestor bomb sådär, va? Ja, ja. Den lilla, vad är det för något, va? Det var aktiehandeln, va? Något så. Och sen så var den lite större där grackarna, det var obligationshandeln tror jag, har jag bestämt för mig. Just det. Och sen fanns det ju en till där, en stor röd jävel alltså. Med driljoner tons sprängkraft. Skuggbanksystemet, ja. Just det. Det där, ja. Vad händer då? Vilken bank var det som låg sämst till på jordklotet då? Alltså Deutsche Bank, ja. Ja, just det var det. Det var det. Commerzbank var inte heller så starkt kort, men Deutsche Bank är vidare, mycket, mycket större, så det är mycket mer exponering där. Just det, ja.
Gjorde man någonting åt det här skuggbanksystemet 2008-2009? Då skrev jag en artikel om det där faktiskt, som jag delade häromdagen just av den här anledningen. 2008 maj kanske, ja jag vet inte, något sånt där kanske, eller om det var sen, ja det var rätt tidigt i alla fall. Gjorde man någonting åt det här egentligen ens? Vad var den stora systemförändringen som man vidtog då för att se till att det här inte dök upp igen i förvärrad form och omfattning? Nej, det gjorde man ju inte. Ja, men så var det nu, kommer jag ihåg den här säger ju. Ja. Ja, det är lite konstigt alltså. Och ryska banker verkar inte vara så illa där han. Kan bli spridningar idag det här. Tänk på de här bottenliggande säkerheterna som... På derivaten så... Hur är det där? Jaså, jaha. Man har använt säkerheterna flera gånger. Men blir det inte lite hål i tillgångsmassan rent bokföringsmässigt då? Alltså? Om man måste realisera förlusterna. Ja, jag vet inte riktigt hur exakt det där är. Men den djupa staten i alla fall har förutseende nog att bestämma en massa saker i form av direktiv från Basel. Det här är bra att titta på, speciellt om man tittar på den här Credit Suisse där, ja. Baselregel, Baselkommittéer, BIS införande och så vidare. Ja, man har bestämt i alla fall i det här höga svarta tornet. Att staten kan ju inte gå i konkurs. Verkar som lite svagt då att egentligen så kan alltid staten hantera det här. Det enda som krävs egentligen är att man expropriera bankväsendet och neutralisera den så där kreativa tillgångsmassan då, om vi säger så. Så kan man ju säga. Vad kan man säga? Vad är det moget för dem? Nu. Ens. Där befinner vi oss rent mekaniskt med det valutafinansiella systemet, så det är liksom inte så mycket ord om hit eller dit. Alltså det är lite skitigt med Deutsche Bank och den är inte bara lite större än vad Credit Suisse är. Historiken i Credit Suisse går liksom inte att missa och UBS går inte heller att missa med Warburg. Och det sitter liksom ihop, det leder till en och samma punkt alltihopa nu alltså. By the way så reformerade man det tyska banksystemet också för någon har glömt bort det alltså. Just det. Ja just det, det gjorde man ju. Ja och det fanns ju med den där Adolf-typen, han hade mer det, han gillade det tydligen. Det var ju bra gjort av honom kanske. Ja, 300 miljarder dollar finns låsta i EU och G7-länderna enligt den ryska centralbankens egna uppgifter. Ja, Ukraina ska byggas upp, ja. Och Vladimir Putin är där på barnkidnappar resa eller human trafficking resa kanske. Ja, det står ju så närmast i svenska medier. Jag kan ju säga att jag gillar inte det där på det viset, därför jag tycker det är en ringaktning mot människor. Det är alltså också så att det här med att vara dum i huvudet är något man väljer att vara, att göra. Det är något man gör alltså. Det är så. Att bete sig dumt alltså. Omedvetet eller inte alltså. Men alla kan
i någon omfattning tänka själva. Ja. Och alla kan anstränga sig för att utveckla sin egen förmåga till tänkande. Mm. För att kunna betrakta sig själv. Och förstå varför man har gjort som man har gjort. Varför man har reagerat som man har reagerat. Varför man har gjort de val som man har gjort. Mm. Ja. Och nu ska man försöka snyta de här pengarna av Ryssland. Och det får man väl nästan säga förefaller mer eller mindre givet att en del av de här pengarna kommer att försvinna från rysk kontroll. Fast kanske ändå kommer de möjligen återbördas. Det kan ju vara så. Alltså. Mm. Faktiskt. Eller kleras då kanske. Ja. De här oligarkpengarna tror jag inte är så mycket värda på sina håll i alla fall. Nej. Nej. Så tror jag. Mm. Alla är nog inte riktigt likadana som Deripaska, det tror jag inte faktiskt. Nej. Ja. Och anledningen till att man ska då kunna göra det här är att man flagrant bryter mot FN-stadgan och den europeiska säkerhetsordningen. Ja. Ja, vad ska man säga? Mm. Den här ICC där. Mm. Var det någon succé efter Nürnberg? Nej, det var ju inte det. Det tog ju en jävla fart istället där. Mm. Och samma gäng igen alltså. Mm. Faktiskt. Mm. CIA och FBI och sådär alltså. Ja, EU-rätt och folkrätt, ja. Mm. Ja. Världsordningen kan ritas om ifall EU lyckas beslagta Rysslands pengar. Ja, det är ju det. Vad händer då? Mm. Och nu kan man säga att nu börjar vi blir lite mera visa i den meningen att vi faktiskt förstår att aha, vilken otur att det just blev så här opinionsbildningsmässigt. Det kunde man inte se komma. Jag har försökt någon dag här eller något dygn försökt få liksom och det här med GDPR alltså. Mm. 18 Trump in. Oh. 17 där. Mm. Konstigt. Har de haft sådana här register tidigare? Kanske länge. Rent utav. Ja. Mm. Oh. Kanske haft avlyssning länge också. Mm. Ja, 1931 där, alltså med BIS införande. Då hade Sverige 1000 avlyssningsstationer enligt Wilhelm Agrell till och med. Ja. Så det var nog inte färre i alla fall, det tror jag inte. Nej. Just det. Vad konstigt. Vad konstigt alltså. Ja, den här äganderätten är liksom... Ja. Det här är märkligt hur det kan bli nu alltså. Mm. Vi har nämnt det att det kanske är någonting som folk kommer tvingas att förhålla sig till nu. Vad som är vad och vad som är rimligt framförallt. Mm. Inte bara stilla acceptera att jag kan inte göra någonting åt saken. Det kan man visst, man kan förändra sig. Det kan man göra. Mm. Det kan alla alltid göra alltså. Ja. Och man ska då motivera de här beslagtagen då med att det saknar stöd från FN. Ja, det kan man tänka sig. Ja. Och att omfattande krigsbrott mot civila har kunnat dokumenteras. Det är alldeles utmärkt. Jag tror att någon skulle väl ner och utreda det här också, fick jag för mig. Det var till och med polisutredare.
utreder poliser kanske. Eller så. Men jag vet inte riktigt. Annars heter det väl polispersonal, va? Eller utredare från polisen. Det verkar jättekonstiga syftningar här alltså. Ja. Man skulle kunna få fram ett legalt stöd för att upphäva den ryska äganderätten och de frysta tillgångarna. Konstigt. Fan, vilka som inte har skrivit på det? Ukraina, Ryssland och just USA också. Ja. Mm. Det känns inte upplagt alls. Nej. Den här ICC verkar tveksam. Mm. Och sen de här legoknäktarna, de är inte de legoknäktar i alla fall, de är legoknäktar. Ja, just det. Mm. De är krigsförbrytare med andra ord. De är illegal combatants. Mm. Jaha. Mm. Ja, men nu ska vi anställa dem. Då kan man säga så här att du har däremot kvalifikationsgrunderna för anställning inom Försvarsmakten. Ja. Tagit en ny väg, helt enkelt. Så är det. Ja, hur kommer Ryssland agera på västvärlden om de börjar norpa saker och ta deras pengar? Ja. Och det verkar ju inte vara så många företag som har lämnat Ryssland på hela taget. Ändå alltså. De svenska verkar ju ha otur alltså. Det är ju så. Omständigheterna verkar mest komma till oförberedda i det sammanhanget. Det ser ut så i alla fall. Man får det intrycket. Eller jag får det intrycket i alla fall. Mm. Ja, man vet ju inte riktigt där alltså. Ja. Och det är ungefär 585... miljarder dollar man pratar om här alltså. Ja, och det är rätt mycket pengar sådär så att... Mm. Man kan måla upp ganska dystra scenarier om man så önskar. Mm. Och man måste väga in de här riskerna alltså. Mm. Det är ju konstigt alltså. Varför är det en störande helikopter här? Det är ju störande. Måste han flyga... Men eller hur liksom? Men alltså, det är inget skämt alltså. Jaha, vad högt hela huset. Ja men, sådär, sånt där händer ju. Det är inte bara Martin som har grejer som flyger runt över på honom. Ja men så kan det ju bli ibland alltså. Ja, det där är ju, ja, var lite underhållande kanske. Sådär. Jaha. Och människor överlag verkar ju börja se och höra och förstå. Men fortfarande finns ju den här masken, den här fasaden, svenskheten. Rädslan för att konfrontera sig själv, den lyser ju igenom alltså. Mm. Det här, alltså mindsetet, alltså, det har man ju till och med från de här bankerna då, som har så mycket undersökningar om allting. Mm. De har inte samlat in några register där, inga lister heller har de här. GDPR och de här, har de aldrig haft det här. Men de klassar ju i alla fall då länder där man har ett visst mindset och i olika schatteringar och ja, jag vet inte. En liten grupp som är tre länder i faktiskt, det är ja, det är Sverige, Danmark och Israel. Nu verkar de ha tröttnat totalt i Israel. Mm. Jag tycker inte vi ska vara så mycket sämre. De har en del som kommer längs sin väg här nu som de går. Mm. Som inte är de gamla vanliga föreställningarna i alla fall. Det är helt säkert. Ja. Mm. Benjamin Netanyahu, han verkar förstå att det är någonting på G alltså. Mm. Han är hyfsat van att hålla i spakarna Israel politiskt i alla fall utåt sett så. Alltså, men det är ju inte så att han inte är på det klara med vem som bestämmer. Nej, det har han ju uttryckt klart och tydligt då, så att säga. Mm. Ja, ja. Jaha. Då är vi framme med det här med, ja, vad ska vi kalla det för egentligen? Mm. Oh. Konstigt alltså. En före detta president, ja. Mm. En republikansk kandidat. Oh. Oh. The far and away leading Republican candidate.
former president. Kommer att bli arresterad då. På tisdag imorgon. Ja, man vet ju inte riktigt alltså. Det är ju lite sådär svårt att veta. Men det finns ju inte så många. Den äldre är ju död, va? Sägs det i alla fall. Ja. Jag satsar på det yngre i alla fall, va? Och sitter ihop, det gör det. Need not to worry, alltså. Och det är ju en hel del som måste byggas ihop för man ska få en helhetsbild. Det går inte bara att göra sådär som Dick Harrison gör. Men han har den halvtrista uppgiften att han får sitta med sånt där längst ut i kanten. Man kan säga att han hade han förmåga till annat, han hade inte suttit där. Nej, han har suttit någon annanstans. Och oljan går ner nu. Det syns inte så mycket vid pumparna, sägs det. Jag vet ju inte, men jag har hört sägas det i alla fall. Leonardo da Vinci uttryckte en gång att ingenting stärker makten mer än tystnad. Det verkar som det. Upplysning är svårare än man tror. Man får ju lampa kanske, men jag vet inte om det är riktigt på samma sätt. Alltså, ord är bra alltså, om man ska hålla på med tankar. Jag tror att det är fint alltså. Så är det naturligtvis, men de vilseledande politiska kulissernas stank av vitriol alltså, blir därför också allt starkare för att dölja den här politiska polariseringen. Så bara en ren kuliss, en chimär alltså, för någon, utan vidare som helst betydelse av annat än att hålla upp det här som ett motiv till den politiska teaterns existens. Vem fan tror att den svenska riksdagen och regeringen har någonting att säga till om någonting whatsoever nu alltså? Hallå, vad är de någonstans? Vad är landets ledning? Var är den någonstans? Vem reder ut begreppen och säger så här ser läget ut nu? Och är det någon som har en bättre variant hur det här ser ut så? Ja, förklara det så tar vi det därifrån. Jag menar, det handlar om att ha en problemformulering värd namnet. Ja, har man ingen problemformulering så kan man inte adressera problemet för då vet man inte vad det är för någonting. Måste jag komma med lös? Nej, just precis inte det. Exakt just inte det alltså. Nej. Ingen ska uppmuntras till att inte försöka tänka bättre själv. Så är det bara. Ja. Det har ändå varit ganska lugnt på senare dagar i perspektivet av större evenemang trots, eller snarare ur perspektivet av, allt skrikigt klischéartat medialt buller och typiska sensationstörstande skådespelarinsatser av globala och nationella politiska galjonsfigurer. Och deras medskyldiga medier naturligtvis. Visst, det finns en tragisk skärsmysling över hela världen nu, men ekonomierna fortsätter att tumla neråt i djupen och... Och hur brådskande som många än upplever att vår pågående situation är så finns den tydligen upphängd i något slags konstigt väntläge. Det är folkbildningen alltså. Ja, du måste hinna ikapp alltså. Det går inte bara att spela ut där och ingen fattar någonting vad som händer. Nej. Och därför är just det här med ledning och upplysning till ledning och upplysning alltså. Det är så jävla viktigt alltså. Man måste komma ihåg det nu alltså. Och sen kan man tycka det är hur roligt som helst att hålla på och gafflas med rymdödlor och skallenbonsisar och sånt där. Alltså. Det är helt klart nu en tid att låta vårt medvetande passivisera. Det är nu inte en tid alltså. Att låta vårt medvetande passiviseras av distraktioner eller vilseledning.
som sagt. Om vi tänker tillbaka ett decennium så finns där tidigare inga egentliga förvarningar till den stora dimensionen i det här. Alltså vad som var på väg att komma ut på världsscenen i det här. Och det kom då en gnista av en plötslig förändring i det allmänna medvetandet. Det var plattformarna egentligen när det dök upp. Det var den efterföljande omstruktureringen av samhället inom det känslomässigt laddade stämningen var utan motstycke alltså. Det gick ju, och de här dreven var ju väldigt sådär. Ja, men det började kallna hos människor. Nu har de sett det här. Nu är det inte som sådana där tokrusningar längre. Det är lite lugnare nu alltså. Och det måste vara så alltså. Det är därför vi är där vi är nu helt enkelt. Och från början, och visst, början av världskrigen och alla falskflaggor som användes för att motivera de här krigen och som avgjorts USAs deltagande genom historien då, som förlisningen av Maine eller Lusitania och sen Pearl Harbor och så vidare, 9/11 och så vidare. Det var dramatik för sin tid, absolut så, men det var också just vad det var det här. De var skapade ja, för någonting som syfte och ingenting annat alltså. Det var liksom att skapa ett momentum för en opinionsbildningsriktning. Mm. Men skulle verkligen så medialt pompös eller närmast grandiosa paradnummer fungera i dagens informationsklimat utan istället skapa, skulle de inte skapa större skada för regissörerna än den möjliga nyttan? Ja, det kan inte funka nu längre, alltså givetvis inte. Det har verkligen skett en avgörande förändring. Vi är förändringen alltså. Vi har kommit så långt, så det skulle inte gå hem. Alla tittar ju direkt liksom, frågande på varandra, skakar på huvudet. Nej, så är det inte. Det där går inte hem alltså. Man kan inte liksom... Men nu har vi sett det här hände ju 2008-2009. Blackmasters gjorde det där jävla skuggbanksystemet eller började bygga upp det då 97 alltså. Mm. Oh, JP Morgan är ju sånt där också. Han, var inte han där också? Han, den där Jerke Johansson tror jag han var. Han var väl på BPS va? 8-9 tror jag han var där också. Var han inte det? Alltså jaha, det är ju liksom samma. Vet inte. Men ingen planering här någonstans, eller? Nej. Hur var det där då? När högerkrogen kommer. Alltså. Rulla med liksom, så. Eller? Nej. Nej, nej. Ja, men jag vet inte. Det kan vara någonting i alla fall. Ja. Som sagt, men i denna moderna tid av omedelbar kommunikation och allt mer instabil medial dominans så upplever vi därför också dessa händelser som att de var exponentiellt mer drastiska, ja närmast chansartade för att faktiskt inte säga orimliga ur ett informationsrörlighetsperspektiv. Vi får med tiden och informationsrörlighetsutvecklingen allt svårare att tro på någonting då kunde hända eftersom det inte förefaller möjligt att genomföra det senare. I ett annat informationsklimat som vi har nu till exempel mot då. Alltså. Vi använder gärna vår nutida informationsrörlighet eller vårt nutida informationsrörlighetsperspektiv när vi betraktar vår historia tro lite grann som att de tänkte som vi tänker. Men det är liksom inte med 1970-talet och två tv-kanaler och möjligtvis tre radiostationer. Eller radiokanaler. Mm. Det är inte riktigt samma sak som nu ändå alltså. Och ja. Eftersom det muslimska terroristhotet verkar ha sällsynt ont om ånga i pannan till de flygande mattorna då när de ska anfalla på västvärlden. Och ja, särskilt nu när det är för närmast oräkneliga gången i ordningen står fullt klart att väst efter förra gången och alla andra gånger har regisserat, finansierat samma element ja, som när de har från början tränat för att underblåsa de här eftersträvade krigen. Jag menar, terroristinkubator, varför ett jävla hy som... Ja, vad tycker Erdogan om det där? Varför tycker inte han liksom, varför tycker de lika allihopa från olika håll?
Verkar inte det konstigt? Nu verkar det precis som att Vladimir Putin har uppfattningen om att svenskarna odlar terrorister, och det verkar ju Turkiet också ha och sådär alltså. Jag vet inte. Vita huset verkar inte tänka så mycket på Antifa i alla fall. Eller kanske? Ja, man vet ju inte. Man vet ju inte faktiskt. Ja. Ja, så nu har i alla fall, och hur som helst, pilsnerfilmsregissörerna bestämt sig för att återgå och hålla sig i de gamla kända vinnande koncepten i pilsnerkulissbranschen. Terrorn på Elm Street 2014, för den här är faktiskt skriven 2014. Den här artikeln alltså. Uppståndelsen av mig alltså. Uppståndelsen av den ryska demonen tog man in i ekvationen här, och det är, ja, den där med globala maktambitioner och elaka ögon, eller onda ögon kanske det, jag vet inte. Kalla ögon kanske, jag vet inte hur det är. Med den temperaturen kanske. Ja, något som jag hatade när jag var tonåring, och det var ju umgås med föräldrarna. Men då seglar man ibland med och ut, var tvungen, fick inte vara hemma själv då. Och det var väl vanligtvis då en helg efter en annan helg helt enkelt. Mm. Så då var det så att säga, då var det landgångsförbud helt enkelt. Ja. Var uttrycket steady as she goes, Mr. Bush, vid Ur Hornblau, och det är en sån här romanserie. Då, för man läste på segelbåten, läste man liksom sjölitteratur, punkt slut liksom. Sådär. Mm. Ja, ja. Ja, man kan ju då lite ironiskt flina, och att han hette just Bush då kan man tycka. Och att nu gäller att hålla kursen här för den djupa staten till varje pris alltså. Och det blir ju en sån jävla översignalering så alla tar sig för pannan och undrar hur fan kommer det sig att de gör så där alltså. Men grejen är den att det gick hem förra gången, bara det nu och förra gången, det är helt olika klimat, så här opinionsbildningsklimat. Manegen är krattad, det går liksom inte hem med samma beteende längre som det en gång gjorde. Nej. Och det här vet man ju från den sida som motverkar djupa staten, och det här har man så att säga satt sig i kontroll av för en hel evighet sen. Och det är bara att hålla kursen helt enkelt alltså. Mm. Fast deras datorer säger till dem att det ska ni inte göra. Jo, oh, det ska vi. Mm. Ja, ja. Ja, så gör ditt bästa för att hålla kursen stadigt dit hon går då. För när vi nu alla går igenom denna nästa fas som kommer här, nu kan vi säga att vi tror den här veckan är liksom en del av den fasen som börjar just här nu. En stor regisserad händelse syns vid ja, horisonten i någon form då. Ja, det är väl den här jävla... Mm. Och det här är alltså skrivet 2014. Alltså. Ja, det är deras trumfkort som har fungerat så bra tidigare. Det skryter även upp om det här faktum som David Rockefeller en gång fullkomligt moraliskt vanhedrande uppgav ja, år för ett antal år sedan. Alltså, allt vi behöver ja, är den rätta stora krisen, och nationerna kommer att acceptera ny världsordning. Undrar om de hade datorn, de här Rockefeller Foundation gjorde sådana prognoshistorier och 5-6 år, det, så liksom, det blir lite översvämningar här, det blir lite där och där, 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 det blir lite latcher där alltså. Mm. Ja, hon hette ju till och med Rockefeller Foundations ordförande då, när jag vet inte vad det kan vara, 10 kanske eller 11, jag vet inte. Det är bara så, sök på Rockefeller Foundation så hittar ni det. Mm. Ja, de hade nog dator då redan också, det var nog så va? Men hon hette Judith Rudin. Rudin hette han, den här de rasbiologerna, Kajsi Willemis, han sponsrades också av Rockefeller, ja. Just eller kanske jag fick göra, fick lov. Tvång, kanske. Eller? Nej, ja, det vet inte jag. Alltså. Ja. Konstigt alltså. Allt vi behöver är rätta stora krisen, och nationerna kommer att acceptera nya världsordning. Tänk att det blir en annan världsordning då. En multipolär rackare. De kan inte kontrollera oss alla. Särskilt inte de som faktiskt har vaknat och som själva växer i styrka och antal. Det är medvetna om det här, och det är därför som det har blivit något slarviga i sitt utförande av de här planerna då, för sent också. De är med i matchen, men ändå är de inte med i matchen alltså. Mm. Ja. Det anades någonstans att det kanske skulle komma att kontrolleras redan då alltså.
skulle man nästan kunna tolka det som. Tiden har kommit ikapp dem och gått ifrån dem i verklighetens ljus för det allmänna medvetandets utveckling. De vet att tiden är knapp, vilket som sagt kan vara därför att de nu flyttar mer rakt mot Ryssland. Alltså konfrontation då, det börjar ju där redan. Ja. Men de är fortfarande med i spelet i det allmännas uppfattning. Ja. Och de kommer försöka skademinimera eller ägna sig åt meningslöst gnölande om hot, om hämnd och så vidare. Ja. Var uppmärksam, beredd, fysiskt och mentalt. Och själsligt också. Och gör ditt bästa för att hjälpa till och förbereda människor omkring dig. Inspirera andra att förbereda sig ännu mer. Ja, det var ju då det. Men det har sin, om man ska säga, nära nog fullkomliga giltighet fortfarande faktiskt, konstigt nog. Fast egentligen är det inte så konstigt. Det är bara beroende på var man börjar betraktelsen någonstans. Det är bara frågan om man har en tillräckligt bra problemformulering, så kan man liksom plocka sig vidare i allting i det här. Det är inte svårare än så alltså. Det kan ju verka oerhört liksom typ mycket saker. Nej, det är inte så farligt alltså. Och ju mer man gör, desto mindre blir det trots allt. Fast det ändå, rör sig nästan lika mycket hela tiden. Det går ju liksom om igen alltså. Ja, Schweiz ändrar lagen och flera storbanker i Europa hårt pressade som sagt. Och Deutsche Bank, ja. Det går nog inte så bra där idag tror jag. Ja, fler storbanker. Det är Europas största bank, Deutsche Bank. Josef Ackermann, va? Hette inte så? Inte han som är så att säga egentlig... mellanhus i alla fall. Till Klaus Schwab. Han har man känner varan. Helt säkert. Men Ackerman sitter ju i Deutsche Bank. Man undrar ju inte längre. Deutsche Bank, ja. Hade de förut, hur var det? Var derivatexponeringen 52 gånger Europas eller jordens ben? Var någon sån där jätteliten siffra? Det kan man inte betala av på en vecka. Tror jag inte på. Och det är en sak som är jättekonstig alltså. Det är ju den här oturen som tycks drabba den här sfären då, konstigt nog alltså. Jag vet inte. Det är inte Sellpy som varumärke som är problemet. Det är henne som Maurits, säger Richard Lindberg. Sellpy marknadsför sig som ledande sajt för second hand-kläder med köparna. Har också mötts som nyproducerade varor direkt från ägaren, henne som Maurits. Det är ljug rakt upp och ner, säger hållbarhetsstrategen Richard Lindberg. Under den första veckan i december 22 rasslade ett 20-tal anmälningar in till Konsumentverket. Ja, det är vilseledande marknadsföring, skriver han i Svenska Dagbladet. Det kan man väl inte säga föreställer någon sån här, eller förefaller vara någon sån här jättestor populariseringskampanj. Barnarbete va? Var det inte sånt? Eller? Jo, det var det nog. Det är inte bara ha fik inne på... jag vet, det är elakt att hålla på och tjata om det, men jag tror jag tjatar lite om det i alla fall. Ja, det är ju bättre än han kokar i alla fall, va? Ja, det är klart att Ekobrottsmyndigheten la ner. Det tror fan det. Ja. UBS-chefen, det blir fler besparingar i Credit Suisse. Ja. Man vet ju inte. Det kanske är lika bra liksom sajsa ner lite, skala ner. Kan nog vara så, ja. Det där är investmentverksamheten kommer att trimmas ner eftersom efter fusionen.
investmentbanken. Var inte det handlar om den där Glass-Steagall, att man fick inte använda vanliga inlåningsbanker och blanda dem med den här finanshysteriska ingenjörskonsten eller finansiella ingenjörskonsten. Glass-Steagall, sköna dollarn, kyskisbälte har vi fått av Roosevelten, när du faller då får vi ta med fan lite guldregn över stan. Det var ju så. Det går ju att lägga ihop det. Det där är ju undrar hur mycket de sitter och har i datakraft för att göra köp och säljordlar och trissa upp priser och, eller lugga torskarna kanske man skulle kunna säga också. Ja, nya demonstrationer mot Israels domstolsändring, som sagt, ja. Och där har alltså den djupa staten alltid bestämt. Den där religiösa gemenskapen. Ja, de religiösa kommer nog tvingas konstatera att den är nog rätt så... Ja, de som är strikt religiösa, de kommer nog fortsätta vara, de andra kommer kanske inte vara så intresserade av den där med religionen längre. Nej, det är konstigt alltså. En kvarts miljon alltså, demonstrerade runt om i Israel. Ja, konstigt alltså. Våldsverkare från högerflanken. Ja, det finns alltså vänster och höger där också i den religionen, ungefär som kristendomen kanske. Ja, eller är det, hur går det då med rasismen då? Ja, eller ja, högerjudar mot vänsterjudar, är det, vem är antisemit då? Eller står det 0-0 liksom, eller hur fungerar det där egentligen? Är det någon som vet? Svenska kommittén mot antisemitism måste ju veta det. Kanske det behöver bli tydligt att de inte kan förklara det. Nej. Kanske det är lite synd faktiskt om de här religiösa som kallar sig för judar. Ur det perspektivet att de har alltid fått klä skott för all skit som de aldrig haft med att göra i princip. Jo, det finns säkert många som har tagit den vägen för att göra ekonomisk karriär. Det har jag ingen som helst tvivel om. Men det är inte mer än i övrigt. Nej, det är ju det alltså. Det börjar ju bli konstigt alltså. Ja. Konstigt egentligen att det där får leva kvar. Och nu har Netanyahu sagt till landets arméchef att han ska stoppa protesterna inom militären mot domstolsförändringarna. Och i söndags då, igår, deklarerade över 700 elitförbandsofficerare att de skulle vägra genomgå repövningar om inte planerna på juridiska ändringar skrotas. Vilket politiskt engagemang i de här elitofficerarleden alltså. En politisk militär. Ska det kanske vara högermilitär eller vänstermilitär? Och, eller? Inte det. Blir det någon höger- eller vänstermilitär som blir antisemit då? Om det blir så. Eller är det inte riktigt, är det inte det fastställt och definierat? Ja, jag vet inte faktiskt. Det är ju svårt det där. Ja, jag förväntar mig att arméchefen och cheferna för säkerhetstjänsterna aggressivt bekämpar all vägran att tjänstgöra, sade premiärminister Netanyahu. Kanske de inte är så pigga på att slåss och kriga egentligen när det dras till sin spets. Är de ens benägna att skjuta på varandra i det här? Vad är det som skiljer? De har olika åsikter bara. Är det att de ena ska bli antisemiter och de andra inte? Eller vad är själva kontroversen?
Ja, den logiska kontroversen är i alla fall uppenbar, så kan vi säga. Ja, som sagt, Wallenbergbolagets ifrågasatte vd, alltså kapitalmarknadsuppdatering. Ja, det där är lite eljest, alltså det kommer bara liksom så här hela tiden, det bara slår in alltså. Electrolux, Axel Wennergren, Southern Cross, Margerit, Häringslott. Konstigt. Han var riktig nazisten där. Något jävla järnkors, det fick han inte. Eller stor tyska örn, stora kors. Det var han aldrig aktuell för. När. Kanske han inte var så aktuell överhuvudtaget i de sammanhangen. Man vet ju inte. Det gick inte så bra för han i alla fall. Ja, riktig nazistfuling. Ja. Konflikten i Ukraina har gjort det möjligt för Kina att bli en stor aktör på den globala geopolitiska scenen. Det skriver den brittiska tidningen Independent. Ja. Och idag är Xi Jinping i Moskva. Konstigt. Vladimir Putin åker bil i Ukraina. Eller kanske... vi vet ju inte det. Alltså. Som sagt. Kina försöker medla för att lösa konflikten genom att föreslå en fredsplan med 12 punkter. I sina uppmaningar till nedtrappning strävar Kina efter sina egna intressen och prioriteringar. Samma principer kan hjälpa till att hantera växande spänningar med USA och Taiwan. Ja, som sagt. Nu gäller det att läsa mellan raderna. Läsa vad som faktiskt står. Och inte ta så snabba. Göra så snabba tagningar. Nej. Faktiskt. Ja, Trump han vet något i alla fall. Och London Metal Exchange, alltså en metallbörs då, världens största börs för ädelmetaller, noga räknat, skakas av en skandal sedan en leverans av nickel visar sig vara säckar med stenar. Ja, det är i alla fall någonting. Tulpanerna blev i alla fall fina, lökarna. I rätt jord och sådär. Ja. Tänk att de manipulerar de här marknaderna. Kan aktiemarknaden kanske. Hur mycket fusk finns det i det där egentligen? Det har aldrig gått att... För det finns en tillsyn till det där. Ungefär som den här GDPR-myndigheten i IMI. IMY. Så. Just. Integritet, va? Kanske dags att införa det i statsapparaten. Ja, kanske det, ja. Kanske det. Ja. Men man skulle ju aldrig manipulera. Det finns ju en sån tillsyn för det här som... Ja. Och sen 19 så... Ja, det är fritt fram för Ericsson att hålla på som de vill överallt. Förlängt också. Det är 24 nu. 18 där. GDPR, va? Just det. Undrar om de har... Det har de ju. De har ju kunnat lyssna mycket längre än så. Jag skulle plocka ut och vara 8 år bak. Sen. På en given punkt de hittade. Så har ju sparats en del alltså. Det har det gjort.
Den har nog dokumenterats en hel del alltså. Mm. Undrar hur mycket myndigheterna har hållit på. Undrar om någon som har spelat in det där eller dokumenterat det. Mm. Ja, och det måste vara jätteförärligt att hålla sig på med sådana listor som man alltid håller på med och så vidare. Så där, i det gamla fina informationsrörlighetsklimatet. Mm. Och så är det ingen som har talat om då att det här liksom är avlyssnat då. Vilka jävla svin alltså. Det är rena, ja jag vet inte, brottsprovokationen nästan. Nej, det är ju inte det som bygger på en amerikansk stingoperation. Och vem vet egentligen det här med, ja, som, ja, vilka regler och så här, lagar som styr och kabinettiskt liksom sådär kanske. Eller, ja, 22, var det någonting med den här 74 paragrafen också tror jag någonting, eller nej just det var typ nej det var något annat, det var något proposition, något där var något sånt där i alla fall, jag tror det började på P alltså. Pärleporten kanske, ja men det skulle det kunna vara faktiskt, just det, ge bort den här förvaltningen, ja delar av, ja du kan inte dela av förvaltningen. Man kan ju behålla en procent då kanske. Man tar trafikliserna i Säffle liksom. Resten är det någon annan som kör. Mm. Men man kan ju ha sånt där. Alltså. Man vet ju inte det. Alltså. Skumt alltså. Konstigt. Mm. De gamla nickeltabletterna. Ja, bara det liksom. Får man ju spade på dem. Men vad tror man Conny la in som en kommentar? Vad tror, undrar man, frågar man snart Conny lite torrt då. Vad tror du de kallar dem för nickel för? Ja, det är ungefär som shampooed Matrix liksom. Total Solution-modellen. Okej. Okay. Ja, eller juicen Innocent. En apelsin med Gloria. Ja... Det är dråpligt kan man säga. Ja, 2 miljoner minus för skidtunneln i Gällö alltså. Det är ju konstigt. Gällöberget, tungvatten och omlastningsstation. Ja. Vad gjorde man här egentligen? Så märkligt allting var. Mm, men det var inte så mycket tungvatten i de här sammanhangen. Nej, ingen alls kanske. Nej, det står en flaska där på länsmuseet i Härnösand till och med, tror jag. Men det var ju en vapenfabrik också i det här berget. Alltså. Det var ju inte bara skidtunneln nu som går back med 2 miljoner. Och han är där ansvarig på kommunen. Han tycker det verkar liksom måste utredas där på riktigt. Vad det är för det verkar oklart mycket på något vis. Annars hade de ju inte behövt utreda det. Så alltså, och man vet ju inte, sa han ju då på tv då igår, att ja, men det kanske finns andra anledningar så där, jag vet inte. Eller kanske, ja, i alla fall, det kanske skulle vara ett fint museum, och man vet ju inte riktigt vad som finns i de andra utrymmena. Nej, man vet ju inte det. Nej. Det kanske är bättre att ha en sån här tunnel med folk i en, och som åker skidor och sådär typ året runt nästan. Ja. Kan man ju säga. Så ingen får för sig att börja borra sig in i de här utrymmena. Hur mycket det nu är. Och, ja, det ryms ju hur stort som helst. Alltså, men, ja, hur mycket är det då? Mm. Vapenfabrik. Ja, under berg. Vad för konstig vapenfabrik. Ja, det är inte så långt till Ljunganverk där ju inte. För Lise Meitner, om hon skulle haft lust att ha vägarna förbi. Om det slumpar sig så hon fick tid alltså. Ja. Jag vet inte, de kanske prova. Om vi leker med tanken att den här Norsk Hydro medgrundaren då,
How? Nej, vad hette han? Jo. Birkeland hette han. Skrev inte han något brev där? Jo, men det gjorde han ju. Men det där måste man kanske forska på lite grann. Och då måste man ha en vapenfabrik. Och den kan nog inte ligga på Esplanaden in i Sundsvall, det tror inte jag. Tror jag inte på. Ja, någonting är ju det där som är konstigt alltså. Och nu kommer det här. Vad märkligt. Ja. Och Gestapo höll som egen personal på fabriken i Ljungav. Det är ju konstigt alltså egentligen. Att ingen sa något. Sådär. Ja. Och den här konstiga förgasarmembran. Forskning utan anteckningar. Är inte det märkligt? Ja, jag vet inte. Speciellt. Ja. Och det kommer upp nu. Mm. Norsk Hydro. Ja. Det är lite rätt mycket som på något vis över tid då. Så kopplar ihop igen helt plötsligt. Genom historien. Det finns Harburg, det finns UBS. Och så vidare. Och ska man följa stegen hela tiden så här. Det blir som någon slags tabulering. Ja, just det, så. Det blir lite det alltså. Så där ja. Men så här mycket av blickfånget, så mycket av blickfånget matchar och går ihop. Ser ut som en anka, låter som en anka. Rör sig som en anka. Nästan snattrar. Men det är ingen anka. För då skulle någon ha sagt något. Ja. Ja, man vet ju inte liksom riktigt. Ja, som sagt. Schweiz har en lång tradition av att vara politisk och militär neutralitetsbevakare då. Som sagt. Jag vet inte vad vi ska säga. Jättekonstigt. Nummerkonton. Röda korset. Som sagt. Lite speciellt är det nog faktiskt så här nu. Ja, Warburgbanken, IG Farben och Wallenberg och ja. Och som sagt, det här blir som vanligt och vi har vant oss vid en bank bailout och det är fortfarande sådär att om man nu fortfarande inte har fattat det här med skuldmättnad, då ska man nog se till att försöka förstå det. För anledningen till att man inte, eller att man säger sådana där saker, det här blir som vanligt, alltid som förra gången, det beror på att man inte har förstått att det här är en systematisk eller systemisk fråga nu. Det går liksom inte när principvärdet på valutan havererar. Nej. Så det går inte. Jaha, och ja, som sagt, UBS är vad det är och den här käre Jerker Johansson då är en speciell figur man kan titta lite på, men det är naturligtvis rena tillfälligheter och ingenting annat. Och som sagt, GDPR-lagen infördes när Donald Trump var amerikansk president och det kanske man ska tänka på nu här alltså. Det, om de nu har planerat alla de här sakerna i övrigt, är det, känns det sådär jättetrovärdigt att nej, men det är ingen som har planerat någonting alls här då alltså. Och sen fick de påbackning också, Eriksson. Det verkar
som de har dokumenterat en hel del alltså. Under lång tid. Faktiskt. Tänk om de som George Bush till exempel, det var ett klimat. En gång i tiden. Det är nog ingen som har klagat på om man har varit lösmynt. Nej. Ja, det där är ju lite som det är alltså. Och GDPR och den här Sundsvalls senaste då. Ja. Hur länge har det funnits svarta listor? Men vad är en kartellbildning för någonting? Ja, det är som det är alltså. Det är som det är. Ja, det gäller att för medierna att beskriva det här så tydligt att så många som möjligt förstår att nu, ja, det de minst anar, det faktiskt händer alltså. Ja. Kommunens egen expert avslöjade i en rubriksättning liksom. Och att han inte spelar på samma sida som de som motverkar den djupa staten förefaller helt osannolikt. Ja, som sagt, jag undrar vad vi har för förvaltning. Vi får väl se på onsdag om vi har möjlighet att få annan förvaltning helt enkelt. Ja. Kanske. Ja. Och rätt många människor är ju liksom lite pigga sådär. Ja. Det är bara skit alltså. Det är bara för de inte klarar av själva att räkna ut hur det här har. Så måste det vara dåligt alltså. Ja, det där med strategi liksom. Ja. Och ja, den exploderar ja i sig själv alltså, eller på sig själv. Ekonomin nu. Det går ju liksom inte att göra så mycket åt alltså. Frågan är hur man ska mjuklandra. Hur lång tid har man på sig? Har inte hur lång tid som helst. Nej. Man kan ju inte släppa 52 gånger jordens BNP i... Det går inte. Nej, det går inte. Det tar åtminstone 52 år innan man har gjort... Ja. Ja, som sagt, och Polen kommer behöva gå in i en konflikt med Ryssland om Ukraina förlorar. Fantastiskt, ja. Ja, det är lite sådär. Jag undrar om det ja, ens i någon i de andra som har sagt sådana där saker, alltså. Jag menar, de är inte så dumma människor alltså. Nej. Inte på den nivån. Det är de inte. Som sagt, man i USA är rätt så negativt inställda då till det här Irakkriget och kriget till terrorismen. Det var ett misstag alltså. Ja, säger man nu. Det verkar vara ett annat klimat. I förhållande till då. Nu tycker de flesta människor är helt jävla idiotiskt. Hur i helvete gick det där klart? Så är det. Det här kommer vi tillbaka till hela tiden faktiskt. Och ja. Finland släpper Sverige och stormar mot NATO ensamma. Vad gjorde vi för fel? Ja, vi kanske skulle skita i det här med att Finlands saker vore. Kanske självständighet kanske vore något för Finland för första gången.
sen Bo Jonssons gripsdagar. Ja, det är ju lite så faktiskt. Ja, och varför dyker inte Trump upp på Twitter? Inte det konstigt? Borde han inte det? Kanske i rätt ögonblick. Kanske det blir en mycket starkare effekt då. Ja, jag vet ju inte. Sådär alltså. Ja. Ja, Erdogan säger att Turkiet snabbt, eller arbetar snabbt med att sätta sina gasledningar i drift nu, alltså nya. Måste inte USA tycka att det är bedrövligt i de här sanktionssammanhangen? Verkar inte så bra för NATO. Och sen håller Polen på att stöka också. Och ska göra anfallskrig nu. Ja, jag vet inte. Inte bättre de anfaller. Eller kanske så de har tänkt. Ja. De kanske anfaller in i Ukraina. Och liksom... Det ligger ju rätt nära på det viset alltså. Tyskland kanske, men ändå kanske Tyskland är för svagt alltså. För de har ingen militär kvar, verkar det som. Det är helt mors. Och ska man hålla på med att förvalta andra länder på det här viset och upprätthålla någon form av lag och ordning, då är inte jag säker på att man ska ha reguljära förband som saknar i princip all utrustning och operativ militärförmåga. Det tror jag inte är det bästa förberedelsestadiet. Nej, det tror jag faktiskt inte. Ja, ett gashandelscenter. Vi går snabbt mot att göra vårt land till ett centrum för produktion, transport och handel med naturgas, säger Erdogan. Jag vet inte, måste på något vis, det känns ju inte som att alla skulle bli glada åt det. Inte Rosenbad. Men jag vet ju inte det heller naturligtvis. Speciellt alltså. Ett överraskande vittne ska vittna idag. Så det är inte kanske säkert att det går så illa för Donald Trump ändå då. Fast han sa ju aldrig riktigt att det var han så där, så man får väl liksom se det för vad det är kanske. Som sagt, Sveriges Radio, informationsklimatet. Speciellt alltså. Putin flög med helikopter, skriver Tass. Och han ska enligt byrån ha kört omkring i flera distrikt med bil och stannat och pratat med invånarna. Lekplats på ett bostadsområde. Konstigt alltså. Han kanske tänker kidnappa barn som sagt var. Man vet ju inte. Det är lite udda faktiskt det där. Och det är inte mycket som går bra alltså för den djupa staten. Det går helt jävla värdelöst. Och det är inte till någon ringa del er förtjänst i det här landet. Det går liksom inte att värja. Man kan liksom inte gå förbi.
Den upplysta medvetna medvetenheten. Det går inte. Det kommer argument. Det kommer en problemformulering som inte kan bemötas på saklig grund. Nej. I fredags meddelade den internationella brottmålsdomstolen ICC att de utförde arresteringsorder på den ryska presidenten Vladimir Putin. Anledningen är att han tvångsdeporterat ukrainska barn från ockuperade områden i Ukraina. I en intervju med ryska Bild säger den tyska justitieministern Marco Buchmann att han räknar med att ICC kontaktar Interpol och fördragsländerna och ber dem att verkställa arresteringsorden. Alltså. Mm. Tyska myndigheter skulle i så fall vara förpliktigade att gripa Putin, säger ministern till tidningen. Ja. Och det här ICC-beslutet uppmuntras av bland annat USAs resident herr Underlivs Porslin. Mm. Ja, jag vet ju inte. Konstigt alltså. Det visar sig att det är olagligt och flera lagbrott begicks då när man i alla fall som ja, någon rättslärd tycker då att det, ja, bland annat har man brutit mot lagen om grovt djurplågeri som trädde i kraft förra sommaren, säger de i dokumentären. Ja, det här med utsätta djur för otillbörligt lidande. Ja, det är så nära man kan komma gärningsbeskrivningen för det här nya brottet. Ja, jag vet inte. Kommer det mer längs samma? Ja, det gör det ju. Uppenbarligen. Mm. Nu ska man förbereda människor på det där. Udda verkligen. Ja. 14 december larmades polisen om 5 schimpanser som rymt sina häng då i Furuviksparken. 4 av dem sköts ihjäl och 1 skadesköts. Ja. Det vet man om då från djurparkens sida det här. Och enligt den här ja, rättskunniga då så kan skyttarna personligen komma att ställa sig inför rätt. Vilket även Furuviksparkens vd Sandra Wilke är medveten om. Ja. Man saknade dispens att skjuta ihjäl djuren. Alltså de fick inte bestämma om det själva på det viset. Nej. Och då finns det om man misstänker att det föreligger någon form av oegentlighet. Kanske det ska utredas också. Det här med sopa i en spåren, det är aldrig bra alltså. Nej. Speciellt inte om man är geofensad. Det är det ju inte. Då är det ju dåligt. Det verkar ju, det enkrochatten verkar vara lite sånt. Det hållet liksom. Vad det lider kommer att visa sig att även listor ska man inte diskutera på det viset. Det är tron om att allt är som förr. Ingenting är förändrat. Det ska man akta sig för. Det var farligt det kan vara. Alltså. Det hände ju ingenting. Tills det hände någonting. Så är det också. Ja. Självaste internationella apdagen som uppmärksammas i hela världen. Det är väl aldrig så att det har gensaxats på apor? Storskaligt? Kanske globalt? Nej, det är klart att det inte är. För då skulle ju någon ha sagt något. Det förstår ni ju. I det här laget. Till slut så behöver ju ingen säga något längre än att alla har sett det tillräckligt många gånger. Det har de nu. Det har de nu. Ja. Ja. En liten bank som vill bli större och den vill bli jättestor och därför tar den större risker allt snabbare alltså. Ja. Eftersom den här tidningens devis är att låta läsare tänka själva, säger jag nu dot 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 på
den där då, inom parentes, Janne Norberg, under gårdagen alltså. Och jag har ju haft en rätt så omfattande korrespondens med madame i fråga här. Och ja, det har väl inte gått så där in i helvete bra med den. Varken geopolitiska analysen eller den monetärmekaniska förklaringsgrunden alltså. Man skulle nästan kunna, ja, tyvärr benämna madame något halsstarrig i den meningen. Och därför har hon också den här rollen hon har alltså. Och ja, som sagt, det där är ju en sån artikel som är lång och ja, man kan väl säga så här att slutsatsen för mig och många fler är därmed exakt densamma som historisk tid, alltså allting är likadant. Alltså, vi får helt enkelt växla upp och jobba lite mer och nu med dramatiskt färre smoothies. Så kan man ju sammanfatta det här då, en bortförklaringslitanian där. Så där alltså, det, ja, amerikanerna måste välja sig själva och vara henne sig själv närmast då. Ja, men några måste fylla den delen av pjäsen också alltså. Ja, lite udda kanske då. Kan inte vara så roligt. En mardröm för säkerheten om Trump grips då i Svenska Dagbladet. Och ja, om det blir något stök på onsdag, så inte bara för Skull & Bones har födelsedag och för att Sverige röstar igenom den här nummer 70:74 då. Det andra numret kommer jag inte ihåg. Men ja, man får nog fan gissa att det är geofensat överallt nu. Och man behåller geofensningen kvar, för man tror att det äter sig ännu längre ner. Och, ja. Och folk kan ju inte varna varandra på något bra sätt. Det är ju det, de kan ju aldrig vara riktigt säkra. Kan inte vara så där jävla kul på alla håll, alltså, det kan man ju lugnt konstatera alltså. En mardröm för säkerheten är alltså om Trump grips och polis och underrättelsetjänst uppges förbereda sig för eventuellt domstolsframträdande av den förre presidenten i veckan som kommer alltså. Planerna gäller enligt NBC News säkerhetsarrangemang och logistik runt domstolskvarteret på nedre Manhattan. Och som sagt, en mardröm ur säkerhetsperspektiv heter det. Det är från en punkt och ur en vinkel. Och det kommer att vara besvärligt för alla oavsett vilken tid som det är, eller dag som det här sker, säger Dennis Quirk, chef för delstatens domstolspolis till tidningen alltså. Vilka är det då de geofensar, de här som motverkar den djupa staten då? Ja, det verkar inte riktigt som att det är maggarörelsen liksom. Det verkar vara de här gamla vanliga alltså. Stökigt i vågor. Ja. Som sagt, och så är ett vittne idag. Man vet ju inte riktigt hur fort det här kan gå nu alltså. Men som sagt, på onsdag har vi väl förhoppningsvis någon form av förvaltningsförstärkning, eller möjlig förvaltningsförstärkning i alla fall. Och därtill räcker ju de här avtalen alltså. Ja. Precis. Skrivningen i sig räcker ju till att ta liksom USA. Så. Ja, det är ju så alltså. Ja. Ja. Alexander Norén, vi är bolånetorskare allihopa. Hela världen vet om det. Jaha. Det är något som skiljer oss från världen att de har, på det viset, jag vet inte. Ja. Tänk när de hade full avdragsrätt på ränteavdragen i början. Det var ju konstigt. Ja. Jag vet inte om det är liksom
Det där... Ja. Någon som fyllde 17 också, va? Idag. Ja. Nu kan man inte säga fy 17, det går ju inte. Nej. Ja, ja. Det är som det är, kort sagt. Och ja, man börjar från amerikansk sida, den här Larry Logan, börjar man ju så att säga. CIA under Allen Dull gav faktiskt immunitet från åtal till Ukrainas nazister från Nürnberg-rättegångarna. Och ja, vi är lite inne på det här temat lite här och då. Så, ja. Amerikanerna börjar så att säga röra på sig de här delarna. Mm. Kanske dags att ta upp lite Skull and Bones då. Det kan man ju säga liksom en överbryggning mellan, ja, vi kan väl säga då Nürnberg-rättegångarna och ja, Kennedy och sånt. Warren-kommissionen kanske, jag vet inte. Kan ju vara så alltså. Det kommer liksom rätt långt fram direkt där. För han jobbar väl på CIA i den där busken liksom. Ja, jag tror det alltså. Ja. Och stackars Israel alltså. Och dataskyddsförordningen, ja. Men kan man komma åt alltså kärnan på den djupa staten, kan man verkligen liksom angripa den med god kraftsamling? Om man inte tar ifrån dem liksom de bästa verktygen de har alltså. Det är ju inte så att de inte har fattat från den djupa statens sida att det kommer en dag då omvärlden kommer knacka på dörren för att komma in alltså, det kommer att rulla in utifrån. Så kommer det vara. Det är därför vi har den här 44 eller säga, 74 på G liksom. Så de kan frånhända sig den och överlåta den som de så vackert är bra. Men då är det ju bra om man så att säga vill fördröja det här, då vill man kanske helst inte att det ska komma jättemånga människor som har en ganska snäv och avgränsad problemformulering som faktiskt ändå är rimligt begriplig. Ja, det är ju konstigt. Faktiskt. Ja. Mycket märkligt, ja. Och Xi Jinping, han är i Ryssland just då, ja. Kan inte sitta på sin fina guldbro, kanske, tycker jag. Jag vet inte, hur var det där med guldbron? Det verkar onekligen skruvas åt en hel del. Det måste man väl ändå säga. Ja, jag tycker det i alla fall. Det tycker jag faktiskt. Ja, det är... Ja. Demonstrationer lite överallt nu, tror jag. Folk är engagerade på något vis och märker att det är någonting konstigt. Man behöver inte dra det ända till ytterlighet som 17 kronor diesel. Nej, det är ju det alltså. Faktiskt. Sveriges statsminister påstår att EUs utvidgning är nyckeln till att motverka Rysslands och Kinas inflytande. New World Order i Ukraina är en geopolitisk vändpunkt som har satt utvidgningen tillbaka på EUs agenda, sa Sveriges statsminister Ulf Kristersson. En EU-utvidgning till att omfatta Ukraina och länderna på västra Balkan är viktig för att motverka Rysslands och Kinas inflytande.
Samtidigt konstaterar politikerna att integrationen av nya medlemmar i föreningen kan vara svår. Alltså. Alternativet är genom fritt spelrum mot ryskt och kinesiskt inflytande, och det skulle vara det minst önskvärda resultatet för både EU och sist men inte minst för alla tillväxtländer i vårt grannskap, säger han då. Kristersson betonar också att Sverige har ett roterande ordförandeskap och EU kommer att stödja kandidatländerna i deras ansträngningar att genomföra de reformer som är nödvändiga för EU-anslutningsprocessen. Ja, Sverige själv försöker nu gå med i NATO, men det misslyckas på grund av Turkiets inställning. Ankara vill inte se som sina allierade ett land där de bränner Koranen och hyser terrorister. Ja. Konstigt alltså. Ja. Ja, det var konstigt. De brittiska ubåtarna sägs hålla guldstandard. Ja, i den mån de inte skjuter dem på varandra. Astute tror jag ni kan googla på, som ni ser. Jag tror det är en sån på bilden där. Aukusa. Det verkar som att Sverige kommer, om inte annat, då åker man in i den här gemenskapen med reaktordriften och underrättelsetjänstverksamhet. Men där är man ju redan, men det kanske blir lite mer öppet då, jag vet inte faktiskt. Ja. Som sagt. Kina tycker det där är så där. Det tycker de, ja. Ja, svårt att se liksom hur man hanterar liksom kommunikationen socialpsykologiskt med kineserna. Man kan ju tänka sig att de har nog en uppfattning, alltså, det tror jag. Det tror jag. Ja. Och det där är beats me, liksom, hur man ska beroende på att vi vet ju inte hur mycket det har ställts till, alltså, men det verkar inte vara i underkant om vi säger det. Ja, som sagt, det är som det är, och vi riskerar alltså att via Australien och den här ubåtsaffären och underrättelsetjänst att liksom, hamnar vi i den här konflikten då, när ska den svenska befolkningen tycka att det här är. I de sammanhangen spelar det ju liksom inte så jättestor roll om vi skickar dit ett kompani eller tre eller en bataljon. Det har ju liksom ingen effekt på någonting. Vad ska de göra mot Kina liksom? Nej, de behöver ju inte vapen ens. De kan ju inte ha en sten bara att gå med. Ungefär. Det där är som det är då. Ja. Mycket speciellt i alla fall. Och första steget i alla finanskriser är dumheten, ja. Katrin Kilos. Som sagt. Vad är egentligen GDPR då? Ja, det kan man fråga sig. Och det här med att förstå vad det här är för system och det här med centralbanker och hur långt bak det går. Man kanske inte behöver kunna allting så här direkt, men man måste ha de så att säga bärande stolparna i det här. Och jag skrev faktiskt en artikel den 29/9/2011 om det här med centralbanker och de här ringarna ovanpå varann. Alltså. En som styr alla och en ring med ringar som bär liksom fram dem till offer allt det där, falska solidaritet alltså. Och sen lokalt sett så blir de då alltså skuldsatta, slagna i skuldens bojor.
Ja, ja. Men den där är lite bra att titta på. Alltså, ring var andra. Då kan man tänka sig att Montague Norman Collett ring. Alltså, ja, skulle kunna finnas med där metaforiskt. Man vet ju inte riktigt. Signaler om att Ryssland kan ta fler ukrainska barn alltså. Ja. Och vi har en barnhandlare som statsminister. När det här är en rubrik i Omni. Jo, det är som det är alltså. Ja. Och det här med surrogatmamma-historier och sådana här babyfabriker. Och... Mm. Ja, som sagt. Man undrar ju faktiskt. Ja. En av de bra effekterna med tidiga prövningar är att de här driver mänskligheten till att vara påhittig och komma tillbaka till mer naturliga sätt att leva i förhållande till verkligheten. När vi ansluter mer till verkligheten och varandra händer alltid underbara saker. Den ultimata lösningen är såklart att leva och bygga den värld som vi vill se skapas. Vi är varelser som är födda för att skapa, och när vi gör detta i synkronicitet utifrån våra individuella specifika erfarenheter och talanger så blir effekterna dramatiska. Det är att leva ett liv baserat på kreativitet, utveckling och inte ta del av den manipulerade världens medier, intoxikerade tankesätt och allt mer förvrängda emotionella miljö, utan istället så mycket som möjligt skapa fantastiska energier som sprids ut på fler sätt än vi kan föreställa oss, inklusive fältet av synkronicitet. Det är därför är samhällsdesignen den rakt omvända. Det är med just det omvända som syfte som det här har skapats. Mm. Det går inte med samma gamla sketna tricks längre. Det är liksom slut med den tiden. Vi har kommit till vägs ände. Och det är en fantastisk tid som står för dörren. Det här är en fantastisk vecka som börjar nu. Det är en fantastisk tid som tar vid. Mm. Och ni är fantastiska. Och med det så kan vi väl säga att vi har kört igång veckan då. Och nu kan vi säga så här, nu är det så mycket saker som händer så, ja, senast onsdag så hörs vi av igen ju, men we'll see. You never know until you know. Men det önskar jag er en trevlig måndagkväll.